Hej och välkomna till Advenicas webbinarium. Vi håller på att förbereda och få in de som har anmält sig. Jag hoppas att jag hörs och vi väntar någon minut till klockan är 9 innan vi kör igång. Yes, Håkan hörs bra. Ja, tack. Den rösten som kom in där, det var en kollega till mig, Petra. Jag har hjälp av Petra och en annan kollega som heter Johanna som också kommer att hjälpa till mot slutet vad gäller frågor. Men som sagt, vi ger det någon minut till innan vi sätter igång. Yes, då ska vi se. Klockan är 9. Jag funderar på hur ska jag ta och starta så smått. Hej och välkomna allesammans. Håkan Arefors heter jag från Advenica. Och vi ska hålla ett webbinarium för er. Fem saker om cybersäkerhet du inte tänkt på. Jag tänkte att vi tar en frågesession mot slutet och GoToWebinar som vi nu använder har en chattfunktion där ni kan posta frågor och så kommer mina två kollegor Petra och Johanna att samla ihop frågorna och presentera dem för mig. Då ska vi se. Ja. Håkan Arefors heter jag som sagt. Jag har varit på Advenica i drygt 10 år och innan dess arbetat med IT-säkerhet på Volvo personvagnar och även hunnit med att konsulta en kort period. Och om vi då börjar, allting har ju sin början och den här titeln som jag valde, fem saker om cybersäkerhet som du inte tänkt på. Att det rör sig om cybersäkerhet, ja, det är givet ifrån titeln. Och saker som du inte tänkt på, den inspirationen jag har använt här, det är när jag jämförde med det arbete jag utförde på Volvo personvagnar med att skydda deras IT-miljö i allmänhet. Och det var för 15 år sedan ungefär när jag arbetade med det och sedan dess så har jag då gått igenom och lärt mig saker på Advenica ifrån ett annat spår, ifrån en annan vinkel vad gäller cybersäkerhet. Vi fokuserar på att bygga produkter som ska vara säkra. Och även om de här uppgifterna att skydda någonting och att bygga någonting har många likheter. Det är säkerhet, det är samma område, det är samma frågor som dyker upp. Så är det ändå saker som jag har fångat upp nu under tiden på Advenica som jag inte visste då och som jag gärna hade vetat om. Och därav de här fem sakerna som man kanske inte tänkt på. Och min förhoppning är då att man ska kunna använda de här sakerna som argument i
dels förståelse, dels inspiration, men också som argument för att kunna argumentera för behovet av mer säkerhet och cybersäkerhet i sin omgivning. Antingen om det är produkter man utvecklar eller om det är en miljö man behöver skydda eller någonting man har ansvar för. Och för det är definitivt någonting som behövs. Cybersäkerhet och säkerhet i allmänhet arbetar i ganska mycket motvind. Och att ha bra säkerhet på plats och säkerhetsåtgärder, det kostar. Men det är inte alltid så lätt att få den budgeten man behöver. Och då kan man ju fundera lite på varför det är så trögt. Och en utav de anledningar är ju vad vi som människor fascineras utav. Alltså om man tittar på hur både produktion, eller tillverkning av produkter och hur reklam fungerar och så här. Och, vi hyllar och fascineras utav så kallade daredevils. Det blir extra spännande om en cirkusartist ska uppträda utan skyddsnät. Och de coola kidsen, de kör moped kanske utan hjälm. Och när jag var liten då var det tufft att åka skidor utan mössa. Troligtvis inte bara för att man frös om öronen utan även för att man då var lagom rebellisk mot sina föräldrar. Men teknik och framförallt lite cool och teknik och det ska vara, kanske inte tvunget vara farligt, men det är lättare att sälja in funktionen och det som är häftigt och coolt. Säkerhet är svårare att sälja in. Och också då om man tar fram tekniken ligger liksom steget före. Jag säger det här på presentationstiteln Bil versus bilbält. Och just teknik, då levererar man först prototyper och funktion. Det är det man koncentrerar sig på. Man tittar på okay, hur ska tekniken fungera? Hur ska det se ut? Hur får vi den här bilen att se ut som att man vill ha den? Den målar upp en känsla av fart. Och det är liksom inte förrän sen det kommer in någon form av konsekvensanalys kanske och tillhörande skydd. Man börjar fundera på vad som kan hända. Och till exempel så går det går i den ordningen att först så kommer funktionen och först senare börjar man fundera på om vi behöver kanske säkra upp det. Det är ju inte så att om vi hade sprungit på Nils Bolin, en säkerhetsingenjör på Volvo på 50-60-talet och frågat honom vad han har suttit och uppfunnit idag. Och han hade svarat att jo, men jag har uppfunnit ett bälte. Och ifall vi någon gång skulle uppfinna en bil så hade det varit ypperligt för att rädda människoliv. Och så kommer det liksom aldrig att bli, utan det är alltid tvärtom. Funktionen springer före. Och argumentationen, det innebär då också att argumentation behövs för mer säkerhet. Och den kan vara olika beroende på den rollen man har. Man kanske är konsument eller man köper upp för ett företag. Man kanske är ingenjör och bygger produkter eller bygger andra system som behöver ha säkerhet då som del i sig. Man kanske är produktansvarig för någonting där man kan få frågor om säkerhet. Eller man kanske har en roll på ett företag där man arbetar med att ha ansvar för en större del. Och allt som oftast så kommer det då ner till att handla om pengar. Det är inget konstigt i sig med tanke på hur samhället fungerar och hur allting fungerar. Och det som är det mest effektiva tyvärr fortfarande när det gäller att argumentera för säkerhet, det är förlorade pengar eller att någonting händer tillsammans med ett ordentligt mått efterklokhet. Och det verkar som att människan allmänhet behöver något efter att applicera all vår klokhet på. Sen är det då den här kombinationen utav att funktionen går före. Det är också så att det innebär att morgondagens teknik förväntas skyddas med både gårdagens säkerhetsmetoder och gårdagens säkerhetsbudget. Och väldigt ofta då en ganska stor grad utav att ja, vi gör det sen. Vilket också kan ha konsekvenser. Så tanken är då att
kunna hitta argument. Så kanske snarare än fem saker om cybersäkerhet du inte tänkt på, så är tanken också att det ska fungera som fem anledningar att kosta på sig mer cybersäkerhet. Jag kommer inte att, alltså, man har olika, just jag kan nämna det också, cybersäkerhet tolkas lite olika av olika personer. Det finns ett par olika definitioner. Jag likställer cybersäkerhet inte fullt ut med vanlig IT-säkerhet, utan cybersäkerhet för mig är ofta att det finns inblandat någon grad av antingen nationellt intresse eller kritisk infrastruktur. Men det har cybersäkerhetstermen som sådan har kommit att ersätta rätt mycket allmän säkerhet. Och det används friskt på nätet till att sälja en password manager. Så jag bara här om veckan sälja som utöka din cybersäkerhet. Men vi är då framme vid att börja resan med de fem sakerna. Och jag har presenterat dem här med lite bilder istället för att avslöja allt på en gång. Och vi sätter igång med nummer ett. Vad är då detta tänkt att representera? Jo, den första saken här handlar om att det är viktigt att inse att man kämpar mot en tänkande motståndare. Och just den aspekten att närvaron av en motståndare, om man tänker på det rent generellt, så påverkar det ganska mycket i rätt många situationer. Och i vissa fall så är det uppenbart att närvaron av en motståndare i din situation gör skillnad. Till exempel sport kan vi ju ta. Och där är det en väldigt stor skillnad på om man har någon motståndare eller inte. Hade vi haft sport som inte innefattade någon form av motstånd, så hade det blivit väldigt, väldigt annorlunda. Ingen form av jämförelse. Och det är också så att om du väl står ensam i startblocken och inte har någon att tävla mot, så spelar din kapacitet egentligen inte någon större roll. Det gör ingenting att du här, som insåg jag på den här bilden, att du kanske står vänd och startar åt fel håll och ska springa vänstervarv istället. Du kommer ändå att ha en chans att förr eller senare vinna. Och i andra fall så är det uppenbart att vi kanske inte tänkt oss någon motståndare, eller inte en motståndare som är så tydligt närvarande. Om vi går tillbaks till att tänka med bilar, så är de kända för sina säkerhetsegenskaper. Men då är det i bemärkelsen med säkerhet och safety. Engelskan har en ganska bra uppdelning där i ordet säkerhet, att dela upp det i safety, som handlar mer om säkerhetsskydd för personen, alltså risk för personskada eller liknande. Medan security använder man då för att täcka in det som är mer cybersäkerhetskopplat. Och det som är, jämför man då safety och security, så har safety mer sällan en given motståndare, alltså en aktiv motståndare så till vidare. Det finns sabotageexempel även för safety, men i de allra flesta fallen så slåss man mer mot en naturlagar och otur och att saker och ting ska råka gå sönder och så här. Samtidigt så är det rätt så intressant att då fundera på vad hade hänt om vi hade infört en motståndare i den här miljön. Och man kan fundera på hur en bil hade behövt se ut om man förväntar sig att den passageraren man körde hade försökt få bilen att köra av vägen. Att aktivt hela tiden försökt få det att köra av vägen. Och när man då funderar lite på det här, man kan själv försöka tänka i hur man hade ändrat på bilens design, så blir det allt mer uppenbart i det här exemplet att närvaron av en motståndare hade påverkat hur vi måste då designa produkterna. Och detsamma gäller andra produkter när vi inför en helt ny kontext eller ett helt nytt kravområde. Så får vi en påverkan om man har en befintlig produkt och sedan inför någon form av hot eller någon form av krav på säkerheten, så ändras designbehovet. Och
allt som oftast i grunden. Det man behöver är någonting helt annorlunda för att känna sig på den säkra sidan igen. Sen är det också så att det vi har här är inte bara en motståndare, utan det är viktigt också i att det är en tänkande motståndare och en aktiv motståndare. Och det i sig är ofta 7 resor värre. Att spela schack mot någon som inte tänker är kanske inte alltid så kul, men det är betydligt enklare att vinna. Och det innebär att vi har en motståndare som kan få för sig att ändra sin ansats beroende på vad man har gjort själv och vad man gör och vad man är på väg att göra. Och det är också så att motståndaren kanske är betydligt smartare än vad man själv är. Det vet man inte, för att en ytterligare en aspekt på det här är att man inte alltid vet vem man har på andra sidan. Och det är svårt att då avgöra kapaciteten på motståndaren. Det finns andra egenskaper på en motståndare som också väger in här. Att man inte ger upp. Man vet, alltså en motståndare kan vara väldigt enträgen. De kan ha tid att vänta och att inte ha någon brådska. Och en sak som jag tycker är en väldigt stor skillnad, det är om man skyddar sig mot allmänna hot eller väldigt riktade hot. Alltså om motståndaren är ute efter dig och bara dig. Det är en väldigt stor skillnad på att skydda sig mot ett allmänt brus utav virus och ransomware och liknande, mot att skydda dig mot någon som är ute efter precis just dig eller ditt företag eller din produkt. Sen någonting jag ofta brukar säga, det är att jag tror att många installationer och många produkter och många system anses säkra bara på grund av att de inte utsatts för ett faktiskt angrepp. Och det är också en viktig del att komma ihåg, att situationen ändras ganska så snabbt när man faktiskt hamnar i ett läge där det behöver fungera. Sen kommer lite då frågan, hur ska man kunna hantera det här då? Hur hanterar man närvaron av en tänkande aktiv motståndare? Det som är viktigt är att man för in frågan vem i den analysen man gör. Ofta gör man någon form av, man funderar inledningsvis vad man behöver, eller man funderar i efterhand, kan man förbättra någonting? Och att då föra in frågan kring vem man har emot sig på andra sidan. Vilket motiv kan man förvänta sig, vilka tillfällen finns och vilken förmåga som de här personerna eller de här organisationerna eller vad det nu kan vara, vad de har, att det är en viktig del i när man utför sin riskanalys till exempel, eller förbereder för vilket skydd och vilken säkerhet man behöver. För att samma hotbild kan ha väldigt olika betydelse och väldigt olika behov av skydd beroende på vem som är motståndare. Om jag till exempel ska upp i ringen och fightas, mina kollegor vet att jag är definitivt ingen boxare, men om jag ska upp i ringen och slåss mot min son Erik till exempel, 4,5, så skiljer det sig ganska mycket. Det är ganska vanligt just nu att Erik vill boxas, men om jag ska upp i ringen med honom så är det en väldigt stor skillnad mot hur jag måste tänka och förbereda mig mot om jag istället ska upp mot Stipe Miocic. Han är Ultimate Fighting Champion. Och då är det, sätter på sin spets att det är samma hot, samma boxningsring och samma tanke och aktivitet kräver väldigt olika bemötande beroende på vem som är motståndare. Och vem är då egentligen den här vem? För Advenicas del, vi tillverkar bland annat utrustning för kvalificerat hemlig information. Och det innebär att det är skydd för svenska staten i deras aktiviteter. Och då blir vem lika med andra nationer i vissa situationer för vissa produkter. Och när man just tittar på andra nationer och försöker måla in dem kategorisera dem i någon slags skala vad gäller förmåga och motivation, så hamnar man långt, långt upp åt höger. Där både deras resurs och förmåga och kunskap
Och även drivkraft och hur länge de kan tänka sig vänta och så där är väldigt hög. Och något som är intressant kopplat till det här då, det är att förut så var den ganska stor. Jag har ritat en triangel här med ett ökat säkerhetsberoende högt uppe i pyramiden här. På nationell nivå, sen myndighetsnivå, sen kommersiell nivå. Och förr så var det en väldigt stor skillnad på vem man då hade emot sig uppe i toppen jämfört med den nedre delen. Men i och med att vi nu har ett ganska kraftigt ökat samhällsberoende av kritisk infrastruktur till exempel, och att vi blir allt mer beroende av en fungerande IT-miljö i allting vi gör. Och även i kombination med privatisering. Det är inte längre så att det är staten som handhar all kritisk infrastruktur, utan det har lagts ut. Så innebär det att den här motståndaren har i det här avseendet fått en anledning att bredda sin spelplan. Eller så kan man se det som att kommersiella laget har så att säga har rört sig uppåt i vad man levererar. Och det är viktigt att ha med sig just själva tanken att vem är det egentligen man spelar schack mot. Okej, då lämnar vi den första och går över till isberget som nummer två. Och det representerar att det är allt större osäkerhet i vad man köpt för säkerhetsprodukt eller säkerhetslösning eller då för leverantör vad man har byggt. Det är två aspekter på osäkerhet. Osäkerhet i vad vi har köpt och osäkerhet i vad vi har köpt. Jag ska försöka separera ut de här. Det är från två olika perspektiv. Och som jag nämnde innan så det här är från ett kundperspektiv, att någonting man har köpt, men även utifrån oss som utvecklare och från leverantörsperspektiv så är det en ökad osäkerhet i vad man faktiskt bygger. Om vi tittar på den första aspekten då i osäkerheten så handlar det om vad man faktiskt fått i form av funktioner eller innehåll. Och att det också har idag en ganska stor grad utav osäkerhet. Det är inte ens säkert att man kan få en riktigt full specifikation över vad man köper. När man köper ett system eller en mjukvara nu för tiden eller en appliance. Det är heller inte säkert att jag ens vet vem som har byggt fullt ut det jag köper. Och om jag då inte riktigt vet, kan jag då lita på både på de som då har byggt det här och kan lita på vad jag faktiskt har fått med mig för innehåll. Man kan se det som om det här är lösningen med de olika lagren, olika delarna som jag har köpt, så kanske det inte är mer än den allra översta biten som den leverantören jag är i kontakt med faktiskt har byggt. Det är kanske den delen jag ser tydligast, i den de demonstrerar. Men under så finns det då finns det då oftast när det blir inblandat mjukvara en lång radda utav leverantörer och underleverantörer och så vidare. Så det blir som någon slags turtles all the way down. Och det i sig skapar då en svårighet att veta vad det är som faktiskt finns där. Och det är inte säkert den leverantören jag är i kontakt med helt vet vad som döljer sig. Sen längst ner ligger det idag, ofta när man köper en appliance eller ett system, så ligger det någonting som man vet vem som i alla fall är redaktör. Och det är att man ofta har med Linux längst ner. Och då är det Linus Torvald som försöker styra ungefär 15 000 olika bidragsgivare till denna ganska stora koloss som man använder. Och det i sig skapar en ganska stor osäkerhet i vad helheten faktiskt blir. Sen kan det finnas andra små saker som att det finns vissa kodfiler som ingen längre minns vem som har skrivit eller att man hittar någon cool rutin som verkar fungera och för just det man behöver just nu. Och långt ner i Linux kan man hitta någon gammal drivrutin som till någon pryl som ingen i världen har använt sedan sent 2007 eller något liknande. Ändå så är ofta inställningen att i varje sånt här lager och varje bidrag så är att min kod är i alla fall säker.
Men ganska snabbt när man själv sitter som utvecklare så väcks frågan nu för tiden i hur mycket är det egentligen som är min kod? Och det här problemet har i och för sig funnits i en mindre skala ganska länge. När man utvecklar i högnivåspråk så är det ofta så att när man ska utföra någonting i språket så länkar man in, man lyfter in, man återanvänder standardbibliotek som ger en grundfunktionalitet så man inte behöver bygga precis allting från grunden. Och det för då med sig ett block utav kod som man egentligen inte riktigt har koll på. Och det här har blivit både värre och bättre lite från hur man ser det, men hela anledningen till att applikationer och system idag kan göra så mycket och att det ökar lavinartat, att det är så pass lätt att kanske få ut en ny funktion på nätet, det är just att vi återanvänder. Vi bygger väldigt mycket på att någon annan har byggt en webbserver och det enda vi behöver skriva in det är en rad i programspråk, import webbserver och tada, så är vi färdiga. Men det här lilla import innebär då att vi lyfter in en kloss utav mjukvara som vi inte riktigt har koll på. Men utvecklingen drivs utav reuse och för att vi ska kunna utvecklas så behöver vi nyttja det här. Och allting går ju bra så länge man faktiskt står på shoulders of giants och bygger, att det man bygger på är så pass robust som man hoppas. Och om det man först bygger själv, ens eget bidrag är kanske en liten nivå i det här, så är det väldigt lätt att man då, som vi såg tidigare, att man får med sig med hjälp av imports eller liknande. Och ser det ut så här så är det väl allting är bra, det står stabilt och en bra konstruktion. Men det kan lika gärna se ut så här eftersom man vet faktiskt inte riktigt vad det är man har fått med sig. Ett bra exempel idag det är ett programspråk som heter JavaScript som är väldigt använt och som är ett språk som används väldigt mycket i applikationer på nätet. Microsoft har också valt att lägga in JavaScript-möjligheter parallellt med VBA i Office, vilket utifrån ett säkerhetsperspektiv kanske inte är så bra, men ifrån utveckling och återanvändning så fungerar det väl. Men det är rätt vad det var, eller väldigt snabbt när man utvecklar JavaScript så kan man ha importerat ett helt isberg under sig utav sådär 400 filer som har lyfts in i flera olika lager och som man då inte riktigt har koll på. Så den första biten är att man inte riktigt vet vad man faktiskt har, innehållet i det man har köpt eller fått med sig. Den andra aspekten då på osäkerheten i vad vi har byggt, det handlar mer om ja, det vi väl då har fått. Är det någonting bra? Vi såg lite av det mot slutet här, att man vet inte riktigt hur det är byggt. Men hur är kvaliteten i det jag har fått? Och den frågan i sig är också allt svårare att svara på för att komplexiteten och storlekarna i det vi bygger och i det vi återanvänder, det växer också allt eftersom vi får mer förmåga att göra fler saker. Och det är oftast då kombinerat med en total brist på visibilitet som man alltid har haft. Men det vi bygger och återanvänder när vi bygger firmware och mjukvara applikationer, det är oftast enorma konstruktioner. Vi kan ju ta, som vi sa tidigare, om vi tar Linux som då ofta används, som är väldigt tacksamt som öppen källkod att lyfta in. Jag letade upp häromveckan att jag hittade någon artikel från ett år tillbaka, så såg jag att Linux 2020 innehåller 27,8 miljoner rader kod i Linux-kärnan. Och 27,8 miljoner rader kod, det är ganska mycket. Förrädiskt nog, så från en aspekt så kan man ju se det som att det är inte mer än det är inte större än en USB-sticka. Och den ser ju hel och ren ut, så att det är ju säkert bra det som ligger där på. Men om man försöker göra det mest rättframma och försöka öka visibiliteten genom att skriva ut den här koden för att göra den synlig på så sätt, så skulle man få någon slags hög med utskriven kod på 15-20 meter dubbelsidigt A4-papper. Och
Det tar definitivt tid och får väl anses omöjligt att sätta sig in i att göra det själv. Och det finns ingen som riktigt kan ha full känsla för hela den här högen med papper. Så icke-visibiliteten leder lätt till att man uttalar sig att det här ser väl bra ut, men det finns ingen riktig möjlighet att på samma sätt som man kanske går runt en bil och sparkar på däcken och säger att ja, det blir väl bra. För att den här komplexiteten då i IT-produkterna gör det väldigt svårt att se problem, och se även uppenbara problem. Vi kan ju jämföra det med en byggnad. Om det hade varit så att vi hade varit leverantörer utav att bygga hus, och vi hade kommit och ja, god dag här byggnationsbeställare. Vi har med oss en bild här på hur arbetet fortskrider. Så här ser det ut. Jag hade nog byggnationsbeställaren sagt att vem är det som har byggt den här delen till höger, det här tornet? Ja, det är nog byggnadsingenjör Håkan Arefors. Vi får nog ta och prata lite med honom. Det finns mängder utav saker när man bygger saker som inte syns. Det kan finnas problem även där, men delar utav det är väldigt mycket mer visuella. Och det är bra att ha med sig den känslan att den här bristen på visibiliteten, den skapar en ganska massiv osäkerhet i vad vi faktiskt får. Okej, sak nummer tre. Jag inser att jag tycker om att bygga saker på höjden här. Och det jag vill förmedla med det här, det är då att kombination av säkra saker blir inte nödvändigtvis säker. Och även här så har vi två olika spår. Det ena är ganska rättframt och baserar sig på kombinationseffekt av många säkra saker. Och det andra som är då lite mer intressant, det är att för kombinationseffekter utav få säkra saker. Och det första, det handlar då om seriekopplad säkerhet. Och har man gått någon ingenjörsutbildning eller jobbat med konstruktion i någon form, så det finns även matematik i det här och sannolikhetslära också. Och då är det någonting som är ganska väl etablerat. Kopplar man saker i en kedja så inför du ett beroende på varje del. Och ser man det så att kopplar man ihop många saker så blir summan utav det inte lika säkert. Du får risken för det man brukar kalla för den svagaste länken. Men även om man ser det ur ett sannolikhetssätt, så saker och ting som du bygger ihop på det sättet som är 99% säkra efter 20 komponenter i rad, så är du nere på en sannolikhet på att det bara är 80% säkert att det kommer att lyckas. Och ifall vi då, som vi gör i IT-världen, kombinerar det här med vad vi bygger med hjälp utav, vi har CPU som idag består utav över 10 miljarder transistorer. Nu är inte alla de satta i serie, vilket är tur. Men det visar också att 99% säkert är ingenting som man kan bygga särskilt komplexa saker med, för att sannolikheten faller så pass snabbt. Men det är viktigt att komma ihåg just att när komplexiteten ökar så dyker det upp den här typen av seriekopplade kedjor som då behövs för att saker och ting ska fungera i det jag bygger. Och då behöver man oftast i det man bygger upp, om man tittar på ett helt system, så behöver man ha mekanismer som detekterar att någonting går fel. Så det är ganska troligt att någonting kommer att gå fel eller reagera på, som man då behöver ta hand om. Spår två, som jag sa, är mer intressant och har väl kanske mer del i det här, saker som man kanske inte tänkt på eller som man inte begrundat. Och att någonting osäkert plus någonting osäkert, att det kan bli osäkert, det känns inte särskilt revolutionerande. Inget konstigt med det. Och att man faktiskt, om man kombinerar två osäkra saker, potentiellt kan få det att bli lite bättre. De kan ta hand om varandras svagheter, och kopplar man dem parallellt så kan det faktiskt ge en viss förbättring.
de delarna som kombinerar osäkert och säkert tänker jag inte titta så mycket på. Det är väldigt situationsberoende vad man har att göra med. Men det som är mest intressant tycker jag, det är att när vi tittar nere på kombinationen av två säkra saker. Och där har vi ingen garanti för att det faktiskt blir säkert. Och det här i sig kan ställa till det. Det är lätt att man dras med i sin analys och i sina funderingar. Att vi kombinerar tillräckligt få, så få som två tillräckligt säkra saker så får vi någonting säkert ut. Och om man pratar matematiska termer så kan man säga att säkerhet inte nödvändigtvis är additiv. Alltså att om vi har evaluerat eller utvärderat en del utav systemet eller en produkt X och att den då är säker och vi har evaluerat en annan del Y, att den också är säker, så är det inte säkert att kombinationen, när vi använder dem tillsammans, kommer ut som någonting säkert. Och det här, det är inte en effekt utav den svagaste länken, alltså att om vi kopplar dem i serie, att vi då får ut den som är sämst. Utan säkerhet beter sig lite mer som kemi. Alltså de kan påverka varandra på ett sätt som inte alls är lika rättfram. Om vi tar exempel som galvanisk korrosion till exempel, där man har, ni har säkert sett det när man går förbi räcken eller när man har någonting hemma som man har skruvat fast, där två delar utav konstruktionen är var och en för sig väldigt hållbara. Metaller som har bra hållfasthet. Men när man skruvar ihop dem så blir det då helt plötsligt väldigt, väldigt, väldigt mycket rost som då drivs utav en galvanisk korrosion. Ett annat exempel är raketbränsle. Var och en skilt för sig så är flytande väte och flytande syrgas helt okej att förvara, men om vi mixar ihop det så kan vi använda det för att ta oss ut i rymden med. Man kan också jämföra med hur läkemedel fungerar. Var och en för sig så kan läkemedel vara bra och till och med livsnödvändiga, men du kan få kombinationseffekter om du tar läkemedel av olika sort som du inte riktigt har tänkt på eftersom de kemiskt påverkar varandra. Exempel på detta från ett cyberexempel, det kom för ett antal år sedan, så kom det var två forskare från Israel tror jag, som presenterade något som de kallade för Bit Whisperer. Och de visade hur två datorer som helt utan kommunikationsvägar på varsitt håll, när de väl placerades nära varandra så kunde man kommunicera via värme. Alla CPU-er har temperaturmätare och då kunde den ena datorn genom att variera vilken last den hade, så kunde den andra datorn känna av att sin egen temperatur då ökade. Och det här är ett typexempel på när just kombinationseffekten är väldigt svår att komma åt. Och framförallt så kan man inte komma åt det här på samma. Det är mycket svårare att inse det här från början. Att det är en skillnad på från när datorerna stod långt ifrån varandra till att jag nu råkar stå nära varandra i ett rack eller liknande. Och det visar också på att det krävs ganska djup analys för att helt säkra upp ett system. Och det är viktigt att ha med sig att man kan få effekter och samverkansdelar när man kopplar ihop IT på samma sätt som man kan få med allting annat vad gäller IT. Bara det att det ska fungera är ju svårt nog när man börjar lägga ihop servrar, brandväggar och switchar och routrar. Men samma sak kan gälla säkerhet och det kan påverkas på ett sätt som man inte riktigt har insett. Yes, då är vi framme vid den fjärde delen som är en pipa. Vad representerar då det? Jo, vi har att sinnebilden är inte lika med verkligheten för en säker funktion.
Och med det så menar jag följande. Vi går tillbaka till pipan. Det här är en ganska känd målning utav en målare som heter René Magritte. Och han uttryckte att det här är ingen pipa. Det han menade var att bilden av den här pipan är inte pipan i sig. Jag kan inte använda den för att röka tobak. Och i cybersäkerhetsvärlden så tenderar vi, eller det finns en risk att vi faller offer för någonting liknande. För i tankens sinnebild så är ett hänglås är alltid säkert. Det finns med i tanken på ett hänglås att det utför sin funktion. Det håller någonting stängt såvida ingen har nyckel. Men även om vår hjärna är fascinerande att vi kan ha sinnebilder och sådär så måste alla våra miljontals miljarder neuroner måste ändå göra klumpa ihop saker. Då kan vi inte få med oss alla detaljer och alla svagheter i alla sorters hänglås. Men i praktiken så är det en väldigt, väldigt stor skillnad på om jag köper 2 stycken hänglås för 35 kronor på Sjöbo marknad. Eller om jag köper ett hänglås som är betydligt kraftfullare. Som det här exemplet tror jag kostar $1,500 eller något liknande. Och sinnebilden tenderar mer att vara utav den här säkrare typen. Det är också så att den här sinnebilden utav att någonting är säkert kan också sprida sig till närliggande saker. Det är lätt att man tänker att ja, men om vi nu får det här hänglåset på plats så är det lätt att saker runt omkring också anses säkra. Och då kan man få effekter som det här att låset är det ingen som har gett sig på. Men däremot så var det ju enkelt att bryta upp hänglåsbiten på den ena delen. Och i cybersäkerhet så gör vi också det här när vi tänker på säkerhet och vi tänker på säkerhetsarkitektur, att vi designar med hjälp av sinnebilder. Ja, men vi lägger en brandvägg framför och då är det också lätt att den då för med sig en form av trygghet som faktiskt inte finns. Vad kan man då göra åt det här? Ja, det man kan göra är väl att tänka efter. Man bör fundera på var är risken störst? Man har inte tid att analysera allting, men var är det den viktigaste och känsligaste delen i det jag skyddar och i min lösning? Man kan fundera på om man just aktivt har några sinnebilder i arkitekturen där man antar säkerhet. Man tittar lite på vad som angränsar det jag sa, att det är lätt att man får angränsningseffekter, att man tror att någonting är säkert. Och går det att säkra upp ett sätt att lösa det på är att fundera på om det går att säkra upp via regelbundna kontroll. Okej, då är vi framme vid den sista punkten här på saker du inte tänkt på. Och det handlar inte om hur bred säkerheten är, utan det handlar om att säkerhet inte går att mäta. Men att assurans går att mäta. Och jag återkommer till vad jag menar med assurans. Men vad är det egentligen vi vill åt? Jo, det vi egentligen vill ha svar på när vi är konsumenter, men även när vi tillverkar säkerhetsprodukter, det är svaret på frågan hur säker blev den? Hur säker är den här? Och ibland när man ställer sådana frågor så får man till svar som inte ger särskilt mycket. Den är jättesäker eller 11 på någon form av skala. Man kan också få till svar att ja, men den är ju säkrare än förra releasen i alla fall. Vi har ju rättat fel i den här. Och det är inte säkert att det ger så mycket det heller. Jag gjorde någon snabb sammanställning här utav Oracle som varje kvartal släpper patchar. Och bland dem så finns det ett antal 100 säkerhetsfixar varje kvartal på. Nu har de många produkter och sådär. Men däremot så om man då inför nästa kvartal då i april så känns det inte särskilt sannolikt att det jag sitter och använder idag inte har några fler fel i sig. Utan det är ganska troligt att det kommer att finnas ytterligare säkerhetshål som de behöver fixa då. Så att jämföra med förra releasen ger inte särskilt mycket. Det man ibland ser är att man försöker förknippa ens produkt med någonting som känns tryggt.
Det här är en produkt jag hittade. Jag har bytt namnet på företaget och produkten. Men se här, det är jättesäkert. Se bara på alla glada människor. Till och med en hund som tycker det här är en bra produkt. Och om vi då istället tittar lite seriöst på den här frågan. Och försöka svara på hur säkert är det. Ja, vid en investering, alltså det är ingen konstig fråga i så sätt att man ställer den, att man vill ha reda på den. För att när man investerar så vill man veta vad man får. Man vill inte ha den här grisen i säcken. Och man ska använda, om man köper en säkerhetslösning så är det uppenbart att det är till det ska användas. Och även i andra fall när man köper en annan produkt och man har frågeställning kring om det är säkert eller inte. Så det är en väldigt viktig fråga att ta upp. Och för att man ska kunna argumentera för eller emot så behöver man också ha någon form av känsla för det här. Och om man vill kunna jämföra lösning X, produkt Y, och tyvärr så är det väldigt, väldigt svårt att svara på. Säkerhet är inte mätbart på något användbart sätt. Och det man egentligen vill liksom för att komma åt, det kommer vi inte åt. Vi vill egentligen kunna svara på, kommer vi eller kommer jag få några problem om jag väljer alternativ Y istället för alternativ X. Och om vi då tittar lite mer på varför det är så svårt att svara på hur säkert någonting är. Så en sak jag brukar ta upp är just att man rör sig kring det jag kallar för negativa krav eller negerade krav. Det ska inte gå att hacka. Just det här inte gör att du får någonting otestbart och i förlängningen omätbart. Och du kan inte få något riktigt bra svar på om det här är sant eller inte i den produkten du har. Det kan vara lite bökigt ibland att förstå det ur ett tekniskt perspektiv när man pratar bara krav. Men om jag istället försöker förklara med hjälp av en kamel och jag kommer gående längs vägen och ni står där med en kamel vid sidan av vägen och jag går fram och frågar om, är detta din kamel? Jag kanske är kamelkontrollant eller något liknande. Och jag frågar, kan du bevisa att det här är din kamel? Det är kanske en svår uppgift i sig, men det är ganska troligt att det finns någon form av. Du kanske kan visa kvittot på kamelen. Du kan hänvisa till den du har köpt den av och att du var på en cirkus för ett tag sedan. Sådär. Om man vänder istället på det att jag kommer gående med en kamel och går fram till dig och säger att här är din kamel. Och du hävdar att nej, men det här är inte min kamel. Och jag då frågar, kan du bevisa att det här inte är din kamel? Då är det direkt är vi tillbaka till de här negerade kraven. Kan du bevisa att det här inte är din kamel? Vem ska jag ringa? Vem ska jag kontrollera med? Och om vi då går tillbaka till den andra sidan att titta mer på den här kravställningen. Ibland försöker man villa bort det genom att bli mer teknisk. Man svarar på att det ska inte gå att extrahera kryptonyckeln. Man försöker vara mer specifik. Så ger det ändå ett inte-krav, eller man säger att man försöker till och med vara så smart att man undviker negationen, att kryptonyckeln ska vara skyddad från alla obehöriga. Då får vi in sådana här ord som alla och vad innebär vara skyddad, och det blir ändå väldigt svårt att avgöra om det här är sant eller inte. Och framförallt om vi då kombinerar det med att vi har en motståndare som kanske är betydligt smartare än vad vi är, och vi ska också kombinera det med att det kanske är säkert just idag, men det kanske är osäkert imorgon. Det finns egentligen ingenting som säger att under tiden vi har suttit här och lyssnat på seminariet eller på webbinariet här, att en matematiker eller kryptolog har upptäckt någonting som gör någon av våra mest tillförlitliga algoritmer säkrat. Det har dykt upp någonting där som får allt det att falla. Så att hur säkert någonting är väldigt, väldigt svårt att svara på. Och tanken då är istället att, just det, det var ytterligare en, att säkerhet i kombination med vad som vi pratade om tidigare, att effekterna när vi kombinerar kan bli problem. Men det som är det enda som är kvar att göra, det är att ge upp. Och att i det här fallet är det faktiskt bättre att inte koncentrera på hur säkert något specifikt är. Utan det är bättre att istället fokusera på begreppet assurans.
Och assurans kan inte heller ge ett fullt svar på om det kommer att bli ett problem, men det är i alla fall inriktat på att arbeta i termer utan någonting som vi kan svara på, som vi kan förhålla oss till, och det handlar om att bygga tillit. Vad är då assurans egentligen? Jo, om man tittar på definitionen så säger en definition vi använder att graden av tillförsikt i att en produkt eller ett system korrekt utför sina kravställda säkerhetsfunktioner och att de inte kan kringgås. Ser man den här första gången så kan det tyckas lite kompakt. De delar som är viktiga är att det handlar om tillförsikt, tilltro till någonting och att det ska korrekt utföra och det ska vara de säkerhetsfunktioner som vi har kravställt, som vi har behov av, och även viktigt att de inte kan kringgås. Man kan ha assurans ur olika perspektiv. Som kund så är det då att man istället för att man ska försöka prata om hur säker en viss produkt är, går över till att koncentrera på vad som har gjorts för att den ska vara säker. Vilka aktiviteter, när vi pratar hänglås, vilka material eller vilken konstruktion eller hur det är testat och så vidare, att det är viktigare. Man kan även ha ett perspektiv som tillverkare på det här. Och då inser man ganska så snabbt att man behöver olika typer av ansats för att bygga assurans, för att övertyga sig själv om att någonting är säkert. Och så måste man då arbeta med att kunna bygga assurans och tillit för kunden. Och det här de kräver ganska olika ansatser, de här, för att övertyga sig själv. Man har redan en inneboende tillit till sig själv och det man gör. Men när man ska övertyga någon annan så måste man börja, då startar man ofta från noll. Och hur bygger man då den här tillförsikten? Ja, assurans i sig är en fråga som är, den är svår att svara på och skulle säkert kunna ta en hel föreläsning i bara det. Men det som hela tiden ligger i grunden och som man kommer väldigt långt med, det är att man beväpnar sig med en 4-årings känsla för att ställa frågor om precis allting. Och så utmanar man den här uttalandet om att vår produkt är säker. Man ställer mängder utav... Oj, nu var det någonting som zoomade in, det var inte meningen. Vår produkt är säker. Och så ställer man massa varför-frågor. Varför då? Varför är den säker? Ja, kanske man får som svar att den har en säker design. Ja, då fortsätter man gräva och borra sig ner. Varför är den då? Varför just den säker? Och så fortsätter man, och mot slutet börjar man också komma ner till att hur vet man att det funkar som det ska? Och har det testats? Eller har ni bevis för det? Och just det här gör man då. Ofta börjar man göra det på de delar som är viktigast, som är mest centrala. Och sakta men säkert fortsätter man med detta och man repeterar frågor och borrar sig djupare och djupare ner och utmanar från början uttalandet om att den här produkten eller det här systemet är säkert. Och som jag sa innan, så att även om man inte når fram till det här svaret som man egentligen vill ha, att hur säkert är någonting, så bygger man just den tilliten som man behöver för att kunna ta och våga ta eller känna sig trygg med att ta beslutet. Och så att man koncentrerar på någonting som är lättare att ta hand om. Yes, då är vi framme i slutet. Jag har gått igenom 5 saker om cybersäkerhet du inte tänkt på. Förhoppningsvis har alla de här delarna väckt funderingar, eller åtminstone någon. Och jag tänkte då att jag lämnar över till mina kollegor Petra, eller min kollega Petra, kanske Johanna, och undrar om det finns några frågor. Ja, tack så mycket Håkan. Nej, det finns inga frågor skrivna just nu, så att det är om folk har, ni alla som lyssnar har några frågor nu, så är det bara att skriva i chatten. Det finns, GoToWebinar har ett litet chattfönster, så är det någonting ni vill ställa någon fråga om, så är det bara att fylla i det där. Vi ger det några minuter innan vi annars avslutar.
Nej, ingenting än. Ingen som har någon fråga, nej. Glasklart, Håkan. Ja, men det är bra. Jo, nu kom det här. Nu ska vi se. Jaha. Ja, det var mer en kommentar. Klockrent, mycket bra liknelser. Ja, tack. Jag har en mer sånt. Det är säkert min andra kollega som sitter och fyller i. Nej då, jag tackar så mycket. Och jag antar, Petra, att vi kommer att göra det här tillgängligt på något sätt Absolut, det i kommer att efterhand. finnas tillgängligt på vår hemsida. Ja. Precis. Och vi kommer ju, kan vi ju säga då här också, vi kommer ju att hålla fler webbinarier och det kommer information om det i våra nyhetsbrev såklart och lite andra event som vi också planerar. Så att håll utkik och följ våra nyhetsbrev så får ni all info. Ja. Nej, det verkar inte komma några frågor, Håkan, så att alla verkar nöjda och glada. Jo, nu kom det någonting här. Det var för det. Vad brukar man ha för tidsperspektiv när man går igenom denna process på dessa fem steg? Tidsperspektiv, nu ska vi se om jag förstår frågan helt. Ja, det kan vara, jag kan se det ur två aspekter. Det kan antingen vara ett tidsperspektiv som handlar om i vilken, när man gör det. Alltså om vi backar tillbaka sen här. Som jag har presenterat de här så är det väl kanske mer, är de lite tidslösa så tillvida att det är viktigt att ha med sig dem. Men jag tror man kan applicera det ganska så oavsett var man befinner sig. En del utav dem handlar mer om att man ska vara medveten om att det finns och försöka ifrågasätta sig själv. Jag tror att assuransbiten vill man gärna ha med sig redan från början. Det går att göra, vi har gjort det själva. Vi har gjort en assuransanalys på en produkt vi redan hade byggt. Det är betydligt mycket svårare, precis som vi såg i fallet med bilen, att designen behöver oftast ändras ganska så kraftigt för att bygga någonting helt säkert. Men om man har med sig assuransen redan från början så kan man undvika en del saker. Och det man också kommer åt där är att man kan hitta där man kanske behöver förstärka upp saker. Man kan inte förvänta sig att en lösning löser allting och man kan inte lösa alla saker på en och samma sätt. Man har kontroll och man har system för att man brukar prata om prevent, correct och detect. Alltså man hindrar vissa saker med vissa lösningar. Man upptäcker att någonting sker för att man kan inte hindra allt. Och sen har man också lösningar som korrigerar när det väl händer. Och jag tror att assuransen är bra att man försöker få med sig hela, att vara frågvis. Just det att tillåta någon som har intresse för säkerhetsfrågor. Det är inte alla som har säkerhetsarkitekter att tillgå när man ska köpa upp någonting. Men att hyra in någon som har den kunskapen eller någon i sin närhet som har sinne för de frågorna, att vara med i när man går igenom krav eller vilka frågor ska man ställa till en leverantör. Att det är väldigt bra. Sen också så är det vissa saker man måste acceptera. Det går inte att få en lösning som är totalt okomplex. Och man ska också inse var man befinner sig på den här skalan, om det är nationell säkerhet man försöker lösa eller om det är vilket behov man har. Och det ingår i den här liksom utökade behovsanalysen att fundera på var befinner jag mig i triangeln och vem är det jag har emot mig? Och börjar man tänka i sådana frågor då tidigt, ja då faller en hel del av de andra stegen på plats. Ja, det kom en annan kommentar här som var kanske mer på samma tema. Processsteg mer än absolut tidsåtgång eller? Frågetecken. Att det mer är en Ja, process, ja, än alltså en. det är mer en process och man får skruva lite på den här, alltså framförallt assurans, det som är väl mest liknande en process, det andra är väl mer kanske insikter, men assuransen och alltså att arbeta med assurans är ju mer utav en process och den får man också skruva på lite, man kan lätt fastna i paralysis, alltså en besluts, låsa sig helt om man försöker analysera för mycket, det funkar inte heller. Det är viktigt att komma framåt, men det blir olika steg och jag har varit med om att jag tror vi la säkert 1000 timmar på att göra den här produkten, göra analysen av det. Men då var det också en produkt som befann sig
som skulle användas utav försvaret. Det är inte alla gånger man har tid att lägga 1000 timmar på att göra en efterhandsanalys, utan det kan räcka med i början av en upphandling att ta några personer i ett rum och brainstorma vilka frågor det är som är viktiga och vad mer ställa varför frågor in till vad har vi för behov och få med säkerhet på agendan. Ja, tack. Då har vi en fråga till. Bör assuransprocessen utföras av nya parter för att få ett nytt perspektiv och ny infallsvinkel? Nej, inte tvunget. Du kan vara hjälpt av båda perspektiven. Att bara låta någon ny göra det är inte alls bra, skulle jag säga. Du behöver någon, alltså ur ett tillverkarperspektiv så behöver du nog definitivt ha personer som känner konstruktionen djupt. Sen så är det bra att ha någon in så att man kan lätt bli hemmablind. Men även om du är en upphandlare så behöver du ha någon som verkligen har förståelse för vad det är produkten ska göra eller vad systemet ska göra. För att annars är det lätt att man rusar iväg åt fel håll och att säkerheten får övervikt och att man glömmer bort att det finns följdeffekter även i vad funktionen ska vara i övrigt. Så att en mix däremellan tycker jag är väldigt bra. Och om man lyfter in någon ny så är det väldigt ofta att de har mängder av frågor som måste få kunna besvaras. För att ett system är så pass komplext och då behöver du någon som är väldigt väl insatt för att kunna svara på de ganska djupa frågorna som man behöver ställa. Så en mix är bäst helt enkelt. Ja. Ja, då var det inga mer frågor. Nu. Nej, och vi börjar närma oss en minut i. Det känns ju ganska lämpligt att avsluta för vår del. Ja. Så vi tackar alla närvarande och tack för frågorna. Och hoppas vi ses någon gång framöver. Ha det så bra.